jag träffar Marita Andersson. En jättehärlig kvinna att bara vara i din närhet, och du är verkligen inspirerande både för mig och jag tror för många andra. En dag i oktober förra året, vi är ju nu i januari 2013, så hände någonting som har gett insikter för dig i livet, eller hur? Berätta vad det som hände. Jag har väl inte förstått förrän senare att jag i princip varje vecka när jag står i duschen har känt igenom mina bröst, för att det har varit någonting som jag har gjort sedan jag var 18 år och jag gick på gymnasiet. Så har jag kommit på nu i efterhand att den här kvinnan som var och föreläste för oss när jag gick på gymnasiet, hon berättade om sin bröstcancer, och då uppmanade hon oss att känna igenom brösten för att då ha möjlighet att tidigt upptäcka om man skulle få bröstcancer. Mm. Så det har jag gjort ända sedan jag var 18 år. Och i oktober då så kände jag att jag hade en knuta i mitt bröst som jag inte hade känt tidigare. Och min första reaktion var att jag var i menscykeln någonstans där jag hade en svullen körtel eller så. Jag tänkte att den försvinner ju här på någon dag. Men när... För det är ju väldigt vanligt att det kan vara lite små knölar så ju. Ja. Det är ju inte alls ovanligt att man har, det har jag ju känt många gånger genom åren, att man har haft en svullen körtel just när man är i om det nu är för mens eller om det är vägglossning eller, det kan jag inte säga exakt, men det är väldigt vanligt att man har det. Så jag har ju känt det många gånger att jag har haft en svullen körtel i brösten, men det har ju inte varit någonting. Så när den sen inte försvann på ett par veckor så tänkte jag att då måste jag ta och kolla upp det. Så då ringde jag till sjukhuset och fick en tid för mammografi. Och jag har gjort mammografi ett par, tre gånger tidigare. För jag tror att man börjar någonstans i 40-årsåldern. Mm, det kan det nog vara. Så det var ju inget konstigt att göra det, så att säga. Sen dröjde det en vecka, för jag ringde själv till Växjö och skulle få det här beskedet då, om man skulle gå vidare eller vad som skulle hända, eftersom jag då hade känt en knuta i bröstet. Och då fick jag en tid i Växjö. Egentligen skulle jag fått en tid i Ljungby 2 veckor senare, men jag ringde och tjatade på då att jag ville komma tidigare, för jag tyckte att det kändes länge. För att jag vet att jag har läst någonstans att kommer man in tidigt så är chanserna större om det skulle vara någon farlig knuta. Och då kände jag att då vill jag inte vänta så länge som 2 veckor. 2 veckor kan ju kanske låta som en väldigt kort tid, men för mig kändes 2 veckor väldigt länge då. Och då fick jag en ny tid i Växjö efter 1,5 veckor. Och jag åkte då dit och då gjorde de en ny mammografi. Och mammografi är ju då en röntgen av bröstet som man gör. Och de gjorde en ny mammografi och de gjorde även ultraljud. Och under tiden de gjorde ultraljud så stack de även nålar in i själva knutan då och drog ut vävnad för att skicka den på analys. Och då när jag var där så tänkte jag nog att det är någon vätskefylld cysta eller så som man bara punktera och sen är det bra. Men jag fick ju då komma och träffa läkaren ett par timmar senare när de hade gjort analys av det här vävnadsprovet de hade tagit. Och då sa hon till mig att det var cancer och jag kommer då att få en tid för operation innan jag lämnade sjukhuset den dagen. Och det fick jag också. 2 veckor senare skulle jag då in och operera bort mitt högra bröst då. För det var där som själva cancern satt.
Vad snabbt det gick alltihopa då egentligen? Ja, det gick ju väldigt, väldigt fort. Så att man säger från det jag hade upptäckt i oktober så hade jag min operationstid sen den 19 november. Så det var ju på mindre än en månad som jag hade fått beskedet och operationen var över, så att säga. Hur gick tankarna och känslorna och allt då? Först då när läkaren sa att du har cancer så kändes det väldigt overkligt. För de sa just de orden att den här analysen visar då att du har cancer. Så det kändes väldigt overkligt. Och såklart blev jag ju ledsen. Och det hade lite svårt att ta in det. Men sen när jag hade fått smälta det där, detta var en torsdag, så var jag inte på jobbet på fredagen. Och sen så under helgen där så hade jag nog tagit in det så gott jag kunde. Och då bestämde jag mig för att jag kommer att vara väldigt öppen med det här. Jag kommer att berätta det för min omgivning. Det är ingenting som jag kommer att hålla hemligt. Och varför jag valde det finns väl lite olika anledningar till. Att jag bor då i en ganska liten stad, känner ganska mycket folk. Jag vill inte att det ska börja spridas några rykten om mig som det inte finns någon sanning i, och att folk undrar och att folk går omvägar för att de inte vågar fråga. Och sen så är det nog lite hur jag är också som person, att det här var en del av mitt liv som hände mig, och då finns det ingen anledning för mig att på något sätt hålla det hemligt, kände jag. Och det har känts bra. Det har känts väldigt bra, för att jag har fått så oerhört mycket stöttning i det här. Från såklart mina närmaste, min familj, mina vänner. Och även att vänner som man har haft för ganska många år sedan, som man kanske inte har haft så mycket kontakt med av olika anledningar på senare tid, för att man har flyttat eller att man är i olika stadier i livet och man olika faser, så har jag blivit kontaktad av vänner som verkligen har varit stöttning, och det känns så härligt att känna det. Så alltså jag har inga förväntningar ifrån någon, varken från min familj eller från mina närmaste vänner, det har jag absolut inte. Men vissa personer som har hört av sig sedan jag fick det här beskedet kunde jag inte ens tänka mig att de skulle göra det. Om man säger ens absolut närmaste, det vet man ju på något sätt att de kommer ju att höra av sig. Så är det ju liksom. Såklart. Men det händer ju ändå någonting att man uppskattar ju helt plötsligt varandra på ett annat sätt. Ett riktigt wake-up call. Ja, verkligen. Nej, så jag känner att den här resan, den är ju långt ifrån slut ännu. Men där jag står just nu så kan jag ändå känna så oerhört mycket tacksamhet för så många olika saker. För 2 år sedan så hade jag väl en livskris, eller vad jag ska kalla det. Hade det hänt då så hade jag inte alls klarat det på samma sätt som jag gör idag. Jag känner mig verkligen stark. För 2 år sedan hade jag inget jobb. Jag hade valt själv säga upp mig i för sig. Men idag har jag ett jobb. Vilket gör att jag kan klara mig ekonomiskt under min sjukdomsperiod på ett helt annat sätt än vad jag hade gjort om jag hade varit arbetslös. Jag kan känna en oerhörd tacksamhet för mitt arbete, för att i samma
Ja, precis. Samtidigt som jag fick det här beskedet och att jag har cancer fick jag också erbjudande om en ny tjänst. Att då bli ansvarig för kundmottagningen på Strålfas i Sverige. Vilket innebär då att jag blir ansvarig för personal i Stockholm, i Alingsås och i Ljungby. Och jag tyckte att det lät oerhört spännande och ville hemskt gärna hoppa på den här utmaningen. Men samtidigt så kände jag att men de kommer ju inte att vilja satsa på mig när jag går in i en sjukdomsperiod här. I och för sig så visste jag inte i det läget vad som skulle hända efter min operation så att säga, om jag skulle behöva någon mer behandling eller om det var färdigt. Mm. Men de valde ändå att satsa på mig för den här rollen, så att idag så är den rollen min, även om jag inte kan vara aktiv just nu då, för att nu måste jag ta hand om mig själv och bli frisk, men sen kommer jag komma tillbaka med hur mycket energi som helst. Ja, jag tycker det är så häftigt just att men den rollen var din, och det visar ju ändå att det är många som står för styrka och kraft och för ditt liv och för dig oavsett en sån här grej. Hur viktigt är det för dig att ha vänner runt omkring som verkligen står för? För många blir säkert ledsna och det kan bli en svaghet och en rädsla och allt möjligt. Men just den här, ja, men bara som att ja, men det är din position på jobbet. Alltså det betyder oerhört mycket för mig. Men sen vet jag ju också att alla vi människor är ju olika. Så att vissa människor tacklar det på sitt sätt och andra på ett annat sätt. För i en sån här situation så är det ju inte bara jag som går igenom en process, utan det är ju så många med mig, om man säger min familj, mina barn, mina syskon, mina föräldrar. Och de hanterar ju det på väldigt olika sätt, men jag kan ändå inte säga att jag tycker att något är rätt eller fel. Att någon som hör av sig varje dag kan vara helt rätt, och någon som kanske hör av sig en gång i månaden kan också vara rätt, för att man hanterar det på olika sätt. Mm. Att vissa personer i min omgivning har svårare för att träffa mig för att de blir så ledsna själva. Mm. Fast jag... nej, jag kan inte säga, alltså visst är det ju aldrig roligt att få ett besked att man har cancer, absolut inte, men jag har ändå inte känt mig sjuk, så det har liksom inte varit jobbigt på så sätt att jag har varit sjuk och inte kunnat fortsätta leva mitt liv, utan jag tycker verkligen att jag har fortsatt att leva mitt liv och kommer och göra det framöver också. Mm. Ja. Du fick din första cellgiftsbehandling nu för några dagar sedan. Mm. Vill du berätta någonting om det? Visst. Jag fick den då för, vad blir det? Idag två veckor sedan. Och jag ska då ha 6 stycken behandlingar. Och jag kommer att få behandlingarna var tredje vecka, så det blir alltså under 18 veckor här nu i vår då. Mm. Det var inför första behandlingen då, så var det lite olustigt, för jag visste inte riktigt vad det var jag skulle gå igenom. Jag hade liksom ingenting att relatera till, ingenting som jag upplevt tidigare, så det kändes lite olustigt. Men nu har jag gjort det en gång och jag vet att jag klarade det. Så då kommer jag att klara de nästa gången också och klara det ganska bra. Även om den första veckan efter första cellgiftsbehandlingen då, så jag var ju inte pigg. Jag mådde ju vissa dagar skit, men jag kan ändå känna så här att när jag sitter här och tänker tillbaka, så är det inte skitdagarna som är starkast för mig, utan det är de dagarna emellan
när jag kunde gå ut på promenad i strålande solsken och att jag verkligen orkade och ta mig ut och kunde njuta av att bara komma ut ur lägenheten. Mm. Så det är det som är starkare än en skitdagen liksom. Mm. Och nu är det ju så att den här cellgiftsbehandlingen kommer ju då, den slår ju ut även de friska cellerna i kroppen. Så det är ju vissa biverkningar som det medför. Exempelvis att jag får väldigt torra slemhinnor, blåser i munnen, torr, ja, alla slemhinnor, ögon, näsa, underliv, allting blir, men det är liksom biverkningar som är utav den här. Jag kommer även, och det är inom en vecka här, att tappa allt mitt hår. Du sa att du känner att det börjar rasa nu. Mm. Så när jag borstar håret nu så, ja, då får jag tömma borsten några gånger. Så jag tror inte att man kan se det direkt på mig, men jag känner ju det själv. Och drar jag lite i håret så får jag med mig en tuss utan att jag behöver dra hårt. Och det kan väl också kännas lite olustigt, för håret har varit en ganska stor del av Marita. Jag har alltid haft långt hår, men samtidigt så känner jag att det växer ut igen. Mm. Och jag tror, jag har ju ett förflutet som frisör, och själv just det här, när man har långt hår, man är extra rädd om sitt hår, tror jag, det är långt. De kvinnor som klipper korta fräcka frisyrer, så jag kan tänka mig att det känns nog mer med den identiteten som också sitter i håret. Men det är som du säger, ja, vad är ett hår jämfört med livet? Ja, men så är det ju, helt rätt. Så jag har varit, eller det var läkaren egentligen som uppmanade mig, för jag sa att jag vill inte ha någon peruk. Men jag har ändå varit och beställt en peruk och provat ut den. Jag måste nog säga att de är väldigt duktiga på peruk idag. Den ser väldigt äkta ut. Det är liksom lite utväxt, den är slingad, så som jag är nu, så att säga. Och det hade jag inte förväntat mig att kunna hitta, eller att de gör peruker som ser ut på det sättet. Och även då lite längre hår och så där. Men jag känner, som jag känner nu har jag fortfarande håret på huvudet, så kommer jag inte använda min peruk så mycket ändå. För jag har köpt lite andra huvudbonader, lite mössor och så, som jag tror att jag kommer att använda mer, som jag tror att jag kommer att trivas i. Men visst, vi får se. Det kanske kommer tillfällen då jag känner att, ja, men nu vill jag ha hår på huvudet, och då har jag peruken att ta till. Ja, men det kan ju vara skönt att ha. Ja, du. Jag är jättetacksam att vi får ta del av din resa och det du står i. Jag är verkligen att du så generöst delar med dig. Ja, nej, jag gör det hemskt gärna. Om det kan hjälpa någon annan så är jag tacksam över det. Jag tänker bara på det här också, att den kvinnan som var på din gymnasieskola när du var 18 år ändå någonstans har funnits med, att du fick en rutin på att kolla igenom dina bröst varje gång i duschen. Det ska jag verkligen ta med mig, för det är ingenting som jag har varit bra på. Och många har ju frågat mig när jag har sagt då att jag har gjort det här. Och jag har ju gjort det, som sagt, var omedvetet. Det är ju ungefär som när man lär sig cykla. När man börjar lära sig cykla, då vet man precis exakt hur man försöker hålla balansen och varje tramptag man tar. Men sen när man väl har lärt sig så sitter det i ryggmärgen. Och det är samma sak med det här, att när jag tänker efter så vet jag ju att jag började känna igenom brösten och att jag sa till mig själv att göra det. Men jag tror att det är så med allt eller det mesta. När man har gjort en sak ett antal gånger så blir det som en vana. Då gör man det utan att tänka på det. Mm. Och många har frågat, men hur ska det kännas då? Och det kan jag inte säga, för att jag vet inte hur det ska kännas. Men en sak vet jag, och det är att
om man känner på sina bröst regelbundet, så känner man om något inte är som det var tidigare. Mm. Och den är ju viktig att känna till. Mm. Ja. Och alltså jag uppmanar även mina manliga bekanta, för det är samma sak med prostatacancer, att verkligen känna igenom där också. För att läkarna har sagt till mig vid ett flertal tillfällen att jag ska vara tacksam och glad över att jag kom in så pass tidigt. För just den cancerformen som jag har, den kallas då för grad 3, och det är den mest snabbväxande cancern. Så hade jag inte känt igenom mina bröst regelbundet och gått och väntat på en tid kanske för att bli kallad till mammografi. I och för sig så syntes inte det här på mammografin i alla fall, men om den hade vuxit och blivit större så hade den väl förmodligen gjort det till slut. Mm. Då hade ju den här typen av cancer spritt sig vidare väldigt, väldigt fort. Så därför så är jag tacksam över att jag verkligen har känt mina bröst och upptäckte det här då. Mm. Och även då, inte bara upptäckte det, för jag tror att många gånger är vi rädda för att ta kontakt med sjukvården av olika anledningar. På något vis så är det så att nej, men det drabbar inte mig, det drabbar alla andra. Och om man låter bli att söka så slipper man på något sätt få det där beskedet. Men man kan ju faktiskt få det i tid så att det finns möjlighet att göra någonting åt det. Och i mitt fall då så hade det ju spridit sig till lymfkörtlarna som man då har i armhålan och brösten. Och det är därför då som jag genomgår den här cellgiftsbehandlingen nu, för att verkligen se till att om någon skulle ha sjuk cell då stuckit vidare i kroppen, så ska det ta död på de sjuka cellerna. Mm. Så jag kan verkligen uppmana både killar och tjejer, män, kvinnor att regelbundet kolla om man känner när det är någonting som inte är som det brukar. Mm. Mm. Och sök hellre en gång för mycket än en gång för lite. Ja. Och de flesta fallen är ju faktiskt så också att det är ofarliga tumörer, att det kan vara någon form av vattenfylld eller vätskefylld cysta eller så, men sök ändå. Ja. För det kan vi inte själva diagnostisera, utan det måste ju läkarna göra. Såklart. Och att verkligen kan göra skillnad med när det är någonting, att komma till läkarvården snabbt. Mm. Och jag kommer tänka på det med att jag vet ju flera stycken som jag hör om ibland som tackar nej till de här cellprovskontrollerna som vi ändå blir kallade till att gå på gratis, för att man är så rädd för att om det skulle vara någonting, så att den rädslan av beskedet, som du säger, blir större än att ens våga ta provet. Jo, men det är väl lite så vi fungerar som människor, att vi, ja, våra rädslor är ibland så stora så de tar överhand. Mm. Vilket är synd i många olika situationer när det gäller rädslor. Mm. Och jag bara börjar tänka för mig själv med nu med att regelbundet kolla mina bröst. Om inte man vet exakt hur man ska göra, det kan man klart bara söka på nätet. Mm. För det finns ett speciellt rörelsemönster man ska använda sig av. Ja. Det stämmer. Så det finns bilder som man kan hitta på nätet, och det gäller både för män och kvinnor. Hur det är enklast att känna då, att man ska känna lite upp i armhålan, om man säger, och så ner mot bröstet och runt då. Och beroende på storlek på bröst, nu har jag ju aldrig haft några stora bröst, vilket är bra i detta fallet, för annars kanske det hade varit svårare för mig att känna det. Men om man har riktigt stora bröst så är det lättare att känna igenom om man ligger ner. Okay. Mm. Så då är ju inte duschen, som det har varit i mitt fall då, där jag har känt på mina bröst, ett alternativ, utan att man gör det vid när man går och lägger sig istället då. Mm. Så att mm. Ja, verkligen all lycka till, och verkligen tack så jättemycket att du delar med dig om allt det här.
Och jag skulle jättegärna vilja träffa dig igen om ett tag och så att vi får följa med i din resa. Så vi kommer säkert att kontakta dig igen. Och ni är jättevälkomna tillbaka och hoppas att jag kan förmedla något positivt i det hela vidare till andra människor.